Hej och varmt välkommen till Aidas lilla arkiv av globalisternas mörka hemliga planer. Om du har sett min video där Kanada inför digitalt ID så ska vi fortsätta på samma spår. Om du inte har sett den så ska jag försöka att komma ihåg att lägga en länk nedan i beskrivningen där också alla andra länkar för det som vi ska prata om idag kommer att finnas. Och digitalt ID, vad är det? Istället för ett pass, istället för ett ID som du har med dig i plånboken så kommer det alltså att vara digitalt. Och det är vad vi försöker förhindra i alla fall. Och jag pratade om Kanada och hur de helt plötsligt har smugit in det från att ha varit någonting som används bara för resor under pandemin. Så är det alltså någonting som nu kommer att användas och har införts nationwide. Så låt oss titta på vad som händer lite mer close to home. Digital passports. Finland set to test mobile app that would let passengers travel paper free. Så nu börjar de alltså med den fasen att sätta det på resor och Finland är först ut med det. Där läser vi på Euronews Travel. En artikel från 2022 i augusti. Och där står det Finland could become the first country in the EU to trial a mobile app with digital copies of travel documents. The country has expressed its eagerness to test out a phone app that would hold digital copies of travel documents instead of traditional paper passports. With this new technology, passengers could send information to border authorities before they go abroad. Och självklart så beskrivs det som någonting helt fantastiskt som gör allting mycket enklare för dig och du tjänar på det och vinner på det. Finland ser fram emot det, säger de. Jag vet inte vilka i Finland som ser fram emot det, men det finns nog en ganska stadig grupp som inte ser fram emot det. Though it's still uncertain whether Finland's trial will go ahead, the digital documentation could first be tested on air crossings to Croatia. Some passengers will be asked to volunteer to download the app on their phones. They will then be able to send their documentation to border authorities before they travel. Så de testar detta på vissa grupper. Och kommer även så göra i Sverige givetvis. De testar detta i vår 2023. Och då tänker du, jaha, vilken tur att man inte bor i Finland. The EU Digital ID Wallet is coming. Here's what it means for you. Alltså EU. Att Finland är först i EU betyder inte att Finland är endast den som kommer göra det i EU. Europeiska kommissionen hade i juni 2021 bestämt sig för att tackla de här problemen med ID. Och då kom de fram till ett förslag. It proposed to give every EU citizen a set of strong digital identity credentials that will be recognized anywhere in the zone. These credentials will be accessible from a digital wallet and available to anyone from their mobile device. Vad betyder det? Simply, it will give any EU citizen or business the ability to prove their identity or any entitlement quickly and reliably. Det kommer göra det mycket enklare att access public and private sector services online. Tills du gör någonting som du inte får eller som du inte bör eller som någon tycker att du inte ska. 2014 skapades EIDAS. Now the EU is working with member states to agree a technical framework for the new scheme. It has set a target of September 2022 to agree the EIDAS to toolbox and then begin pilot projects. Vilket man nu alltså gör i Finland, öppet officiellt. Jag har också hört Danmark men har inte sökt vidare på Danmark just nu. In September 2020, Ursula von der Leyen, president of the European Commission, revealed plans for a revamp of the system. Om du inte är bekant med Ursula von der Leyen så är det en väldigt skrämmande gammal dam som sitter i EU-kommissionen. Och hon har också suttit och skickat massa hemliga meddelanden med Andrew Borla som är Pfizers vd
under tiden som de höll på att skapa en massa kontrakt för att skicka in så många sprutor som möjligt i EU-länderna. Det är ingenting vi ska gå in på idag, så det har jag inte underlag för just nu, men det har hänt och det kan du söka vidare på. At its center, it will be new digital identity wallet. Any EU citizen or company will be able to request one, although it will remain voluntary for citizens. Ja, just nu, precis. It will be accepted everywhere across the union. Så kommer du ihåg hur jag alltid säger? Man skickar ut någonting tidigt i ett tidigt stadium för att vänja folk vid det. Att det är någonting som kommer. Och för att folk inte ska slåss mot det eller bekämpa det, så säger man alltid att det är frivilligt i början. Och så kommer vi till nästa del där vi pratar om hur det praktiskt kommer att funka med en EU Digital Wallet. Så om du kommer ihåg så pratade vi om det här med att resa. Först och främst det handlar om resa och att man på ett bättre och snabbare sätt kan identifiera sig så att man kan resa snabbare och smidigare. Men nu har vi redan kommit till andra saker här, hur man ska kunna använda det här digitala ID:t. Till exempel opening a bank account med en EU Digital Wallet, och det inkluderar också en e-signature that signals the applicant's agreement. Man kan också söka till ett university med en sån. Entering a nightclub. This is a useful case to explore because it shows how users will be in control of their data. Intressant att de tog upp det direkt här. Here, the nightclub just wants proof of age. Previously, a person might need to show a passport or driving license to gain entry. These documents reveal the holder's age, address, place of birth, and more. None of this is necessary in this example. With the EU Digital Wallet, one person could provide trusted proof of age and nothing more. Se, allting låter jättebra. The process might also include a e-timestamp, providing electronic proof that the transaction occurred at a specific time. Du blir helt och hållet spårbar. Fullkomligt. Vilken tid du går in och var. Allt det här låter så himla bra med att du behöver inte visa upp ditt pass och du behöver inte ha med dig saker. Men med ett pass, när jag går in någonstans kan ingen bevisa att jag har varit där och ingen kan följa efter mig och spåra allting jag gör. Men det kan man alltså med detta. Så vad är det för wallet man ska ha? Varför ska man ha en digital plånbok? För att tanken är inte att det bara ska vara ett ID, utan alla dokument som du kan tänkas behöva använda kommer alltså vara kopplade till detta. The EU Digital Identity Wallet is a European Commission project that has been led by its president Ursula von der Leyen, and it's aiming to enable a unified digital identification system in Europe. This EU Digital Wallet will allow European citizens to safely save their documents and personal information in an app known as a wallet. These documents and information comprehend much more than just citizens' identity documents or driving licenses, but also medical records, bank cards, or even university degrees titles. Altogether, this data will be able to create a global EU digital identity for every citizen, which they will be able to use across every member state. How does the EU Digital ID wallet work? COVID-19 global pandemic has improved the digitalization of processes for both companies and public service in all Europe. Private companies, especially in the financial sector, have been forced to move their services online to avoid losing clients and businesses opportunities. Så vilka länder har digitalt ID? Vi känner ju till Finland nu. Och här läser vi på biometricupdate.com. A handful of nations distributing new digital ID documents. Det här är från 27 juli 2022. 4 disparate nations are in the midst of distributing various digital IDs. Vietnam, Brazil, St. Lucia and Greece. In Hanoi, capital of Vietnam, the Public Security Department has begun a month of intense government action to get digital IDs into the hands of every resident who does not already have one. Police will work from 7 a.m. to 10 p.m. over the next 4 weeks to wrap up the drive. After December 31st, conventional identification papers will be invalid, according to Vietnam Plus. Så det är precis så det funkar när du undrar hur ska de göra så att vi inte har pengar eller våra pass och sånt. De bara gör så att det inte gäller.
Det blir invalid. Det kommer inte gälla. Du kan inte göra någonting med ett värdelöst bit papper. Och har du inte det här digitala ID:t så kommer du inte existera eller tillgång till någonting. Så har vi flera karibiska ställen med digitalt ID. And finally Greece, which is expected to replace conventional ID and driving documents with mobile ID documents on phones beginning this week. Kom ihåg, det här är från juni. Så låt oss kolla status i Sverige. Här läser vi på svensk e-identitet. Den säkraste av dem alla. Skatteverkets e-legitimation svenska pass är tillsammans med bank-ID och Freja e-ID plus godkänd som svensk e-legitimation. Svenska pass är den enda av de godkända e-legitimationer som håller allra högsta tillitsnivån. Så himla svenskt av oss att säga det. Det är alltid säkrast och bäst och mest fantastiskt här. Fast det är lika jävla skitigt som på alla andra ställen. Implementera svenska pass för att säkerställa att er organisation kan erbjuda era användare alla giltiga e-legitimationer på den svenska marknaden. Inklusive den säkraste på marknaden. E-legat med högsta tillitsnivån enligt DIG. Har vi ett smart card, fysiskt och elektroniskt ID i ett. Svensk e-legitimation med tillitsnivå 4. Vad kan man göra med ett e-ID? Mer än du kanske tror, står det på Computer Sweden. Johan Henriksson på Verisec tror att det kommer hända mycket framöver. En start är det förslag om att staten ska säkra utfärdandet av e-legitimationer genom att de ska läggas in i de statliga ID-kort som polisen utfärdar. Och bara de statliga ID-korten kommer att duga för den högsta tillitsnivån. Samtidigt ser han öppningar för nya områden där bank-ID inte finns. Det handlar om att se hur e-ID kan bli allt mer av en digital identitet. Tror man på att den digitala identiteten kommer att vara bredare än idag så ser man också potentialen i det, säger han. Johan Henriksson pekar på hur det finns hela områden där det kan finnas behov av digitala identiteter, som skolan eller idrottsrörelsen exempelvis. Just den här breddade synen på digital identitet är det som kan driva utvecklingen framåt. Vi måste tänka på vad vi kan använda dem till mer. Kanske kan jag administrera mitt smarta hem om några år. När jag säljer mitt smarta hem, hur överför jag rättigheterna till köparen? Det finns inga sådana mekanismer idag. Det handlar också om att se hur e-legitimationer kan flytta in en teknik som kommer och inte bara ligger i våra mobiler. Så om man digitaliserar precis allting som har med vår identitet att göra så att vi inte kan gå på nattklubb utan digitalt ID eller köpa hus eller styra ett smart hem eller göra några andra saker, då förstår man plötsligt givetvis varför de har så bråttom med att få bort kontanter och få bara digital valuta. Och det är någonting som händer ihop parallellt med digitalt ID. Och här har vi Sweden to soon launch its Cbdc in the coming 5 years. Om ni inte har hört talas om Cbdc, då är det alltså en digital valuta som Riksbankerna samarbetar med i EU just nu för att se till att införa i Sverige. Det här skrevs 2021, 19 april. Cbdc, or the central bank digital currency, are getting researched by many countries globally. Similar to Riksbank, the Swedish central bank has also given a concrete outlook on when such currency will get issued. The country has named the currency e-krona and is expecting to issue that within 5 years. Som du märker har man inte kunnat bara efter en krasch i pandemin som vi alltså befinner oss i just nu kunnat skapa upp alla de här sakerna. Dessa var planerade långt innan pandemin hände. För den var också planerad för att man skulle införa de här sakerna. Swedish Cbdc is in the first stage of the pilot program. Last year in February, Riksbank of Sweden announced the pivot program of e-krona, which was scheduled for February 2021. Recently, it was announced by the bank that the pilot program will not be completed by the following year and might continue until 2026. According to Anna Breman, the central bank deputy governor, e-krona has recently rolled out new policies like helicopter money and negative interest rates. Så första fasen är alltså redan färdig. Vi är i andra fasen av detta.
It is expected that the second phase of the e-krona pilot program will focus on how the internal systems of various participating entities can integrate with the test network. The bank also planned to get market participants to try out the new system. Also, Riksbank will implement an offline solution to store the tokens and their keys to test the potential limitations. Och ännu en utländsk artikel som beskriver Sveriges e-krona. Sweden joins international Cbdc race. Sweden is currently preparing to develop its own national cryptocurrency, Cbdc. The reason behind the push seems to be the record low share of cash in the economy, which risks paralyzing the country's entire financial system in case of a cyber criminal intrusion. Vad många ord för att säga att globalisterna har kommit så här långt. The share of cash in turnover is just over 1% of the Swedish krona total issuance. Non-cash payments account for the remaining 99%. Now it's quite common for shops to allow payments by card only. In the event of an insurmountable cyber attack against the government, the Swedes may be forced to return to the days of the barter economy. The impact of the COVID-19 pandemic is also believed to be one of the reasons behind the current situation. Unfortunately, printing new banknotes is no way out. Nej, för det var det som tog oss hit. Att skapa pengar ur luft. Vi är skuldmättade som det är därför vi sitter i de här problemen. Increasing the total issuance of national currency reduces its cost of production and leads to a surge in inflation rates. No shit. This prompts the decrease of purchasing power of money. Sweden's largest supermarket chain, Coop Sweden, was hit by a major cyber attack which forced it to temporarily shut down 800 stores due to the cash register failure. The company incurred a loss of around $11.6 million. A few months ago, the Swedish Civil Contingencies Agency, MSB, warned the public of possible crisis and recommended keeping some cash at home. Och så tänker du, ja men nu lugnar vi ner oss och läser inte en massa utomsocknesartiklar som ska skrämma upp folk. Okej, vi går till Riksbanken. Riksbanken, 6 andra centralbanker och BIS i samarbete om principer för digitala centralbankspengar. Publicerad 2020. Tänk vad länge de har hållit på med detta alltså. Riksbanken, 6 andra centralbanker och Bank for International Settlement, BIS, presenterar idag en rapport om digitala centralbankspengar tillgängliga för allmänheten. Cbdc, i Sverige kallade e-kronor. Specifikt tas det upp vilka principer sådana pengar måste bygga på för att centralbankerna ska kunna uppfylla sina mål. Och här säger de att det ska fungera parallellt med kontanter och andra typer av pengar i ett flexibelt och innovativt betalningssystem. Varför har de så bråttom med att få bort kontanter då? Och så tar vi oss till en nyare artikel, 22 februari 2022. Swedens Riksbank exits phase 2 of Cbdc technical tests. Så nu har vi rört oss förbi fas 2. Om du har märkt det så har vi gått från de äldsta artiklarna till när de pratade om att införa det till när de var i fas 1 och skulle in i fas 2. Nu är vi förbi fas 2. Sweden Central Bank has extended its contract with Accenture as supplier for its Cbdc experimental project for a further year following the completion of phase 2 technical trials. With cash usage dwindling in Sweden, the Riksbank started a project in the spring of 2017 to examine the scope of creation of a Cbdc that could ensure that the general public will still have access to a state-guaranteed means of payment. Så vad kommer egentligen de här galna idéerna från? Att göra alla pengar digitala och hela din identitet och alla dina handlingar. Ännu en gång är vi tillbaka på World Economic Forum. Great Reset. World Economic Forum pushes cashless society's central bank digital currency. The globalist architects of the Great Reset at the World Economic Forum have thrown their weight behind the concept of central bank digital currencies, claiming that state-controlled cryptocurrencies will revolutionize the future of finance. Just days before its annual meeting in Davos, in which elites from enterprise and government descend upon the Swiss ski resort town, the World Economic Forum
has released a list of technologies that it believes will change the world by 2027, including such New World Order staples as the metaverse and so-called green energy. In its list, the Klaus Schwab-led group said that central bank digital currencies will revolutionize the financial system through increasing financial inclusion and improving the lives of billions of people globally by providing access to cheap and affordable financial services. As opposed to Bitcoin, which operate on a decentralized basis with no single entity or person having control over the value, ownership, or functions of said coins, Cbdc act like a digital form of traditional fiat currency in that they are issued by central banks and therefore ultimately beholden to the whims of the state. In addition to spearheading the infamous social credit score, Communist China also became the first major world economy to issue a central bank digital currency, introducing a crypto version of the RMB, also known as the digital yuan, in 2021. So far, 250 million people have signed up for the state-owned digital wallet in the communist country. Such is the capability of Cbdc that American lawmakers warned athletes to not use the digital yuan while competing in the Beijing Olympics for fear of it being used to surveil US athletes. China is not the only government that has realized that a digital currency issued by the state could vastly increase state power. For instance, Bank of England, which is currently developing a cryptocurrency version of the pound, has suggested that the British Cbdc could be used as a means of behavioral control. Indeed, the director of fintech at the Bank of England, Tom Mutton, said last year that such digital currency could be programmable, allowing the government to determine what citizens can and cannot spend their money on. You could introduce programmability. What happens if one of the participants in a transaction puts a restriction on future use of the money, he said. There could be some socially beneficial outcomes from that, preventing activity which is seen to be socially harmful in some way. But at the same time, it could be a restriction on people's freedoms, the central banker noted. No shit. Another conspiracy theory spoiler, a government-controlled digital currency issued directly by the Bank of England, reshaping the way people interact with money and payments. Link system with VaxPass and you have a social credit system. Vad vi har sagt i åratal. Så, då nämnde de alltså social credit system. Och det är dit vi är på väg nu. Så kollar vi på den här artikeln från 2022, 8 juli. World Economic Forum pushes Digital ID, Cbdc, ESG and crackdowns on misinformation in future focus report. Vad är ESG? Det har vi inte hört talas om. Det är Social Credit System. Men självklart kommer det inte heta Social Credit System utan det kommer ha att göra med någonting helt annat som låter så himla solstråligt och bra. The World Economic Forum Future Focus 2025 report is a roadmap for steering society towards a great reset with the help of great narratives perspective. The unelected globalists at the World Economic Forum continue to push for digital identity schemes, ESG, and central bank digital currencies, Cbdc, while calling on governments and businesses to crack down on misinformation. Kommer du ihåg vad vi pratade om i en annan video om World Economic Forum? Att de öppet och ärligt kallar sig för en lobbyorganisation som vill påverka politiker och politiska ledare runt om i världen. Och det gör de ju uppenbarligen, så nu pushar de ju detta. Och de vill ha en crackdown on misinformation. Ja, tjena. Här är en karta som man kan se på den här länken som också finns här nedan. Hur det är tänkt att vara uppbyggt med digital identitet och alla saker runt omkring. As hundreds of governments explore fully traceable, programmable and permission-based digital currencies that will allow central banks to control what you can and cannot purchase, these CBDCs will require that every citizens have a digital wallet pegged to their digital identity.
Therefore, the unelected globalists at the World Economic Forum are calling on governments and corporations to establish rules for digital identity governance. These vaccine passports by nature serve as a form of digital identity, sa World Economic Forum i februari 2022. Här har vi det, ser du. Hur det används nu, hur det kommer utvecklas och hur det används sen. Digital ID Future Agency, next level of data intermediaries embedded in body, devices, homes, cities. Alltså chip, också någonting som vi har pratat om i många år. While vaccine passports store highly intimate medical data about an individual, the unelected globalist project that digital identity will expand to include your credit history, social media activity, and your online purchasing behaviors, and the ways in which the unelected globalists wish to extract your most intimate data are extremely invasive. They include devices implanted in your body, your home, and cities where you live, and are all aimed at collecting as much information about you as possible. Lumping together digital inclusion, finance, and the environment is the concept of ESG scoring for allocating and distributing digital payments with programmable CBDCs. Some leaders and decision makers who are already at the forefront of the fight against climate change may want to take advantage of the shock inflicted by the pandemic to implement long-lasting and wider environmental changes. They will in effect make good use of the pandemic by not letting the crisis go to waste. COVID-19, The Great Reset hade han ju skrivit i sin bok, det är hans bok. Klaus Schwab said that the pandemic represented a rare but narrow window of opportunity to reflect, reimagine, and reset our world. Now that the COVID control narrative has all but collapsed, they've gone back to exploiting the climate change narrative to push the same. In pushing back against the pushback, the World Economic Forum proposes labeling any critical thinking that goes against their narratives as misinformation and disinformation. When there's no hard data to back up their Great Reset agenda, the report calls on governments and corporations to invent narratives using behavioral science mechanisms, which is a fancy way of saying they want to manipulate human behavior. I en blogg från 2015 har World Economic Forum skrivit: In the battle for hearts and minds of human beings, narrative will consistently outperform data in its ability to influence human thinking and motivate human action. Så de säger det rakt ut, det spelar ingen roll vilken data eller vad som är sant, utan det är vad narrativet är. Why central bank digital currencies are so dangerous. There is a new push in Canada as well as other countries under the direction of organizations like the IMF and WEF to implement central bank digital currencies. CBDCs are a digital dollar that would be fully under the control of central banks and governments. There are some very obvious dangers of a CBD system and some not so obvious ones. If Canada were to implement CBDC, it would eventually put an end to cash transactions and along with it the ability to perform any transaction anonymously. Think of a woman inside an abusive marriage. She would have no way to store money to use that her husband would not be able to track in some way, so escaping him would be made exponentially more difficult. More dangerous than an abusive husband is an abusive government. We have already seen the willingness of the Canadian government, Justin Trudeau, to seize citizens' bank accounts without a court order or even a criminal charge being laid against them during the Freedom Convoy under the Emergencies Act. It was not just Justin Trudeau and Chrystia Freeland who acted as authoritarian dictators. The major banks provided no pushback to their unlawful asset seizures. Instituting a system where these very same people can monitor all your purchases and take all your life savings with the click of a button is fundamentally insane. A lot of the danger of the CBDC is linked with its sister technology, the Environmental, Social and Governance Criteria Score, ESG.
ESG is a way to measure a company's compliance with the ethical standards set out by governments, central banks, and global NGOs. This brings up the obvious philosophical problem of who gets to set the ethical standards and if they have possible ulterior motives. For now, ESG seems to be a metric measuring people's adherence to mainstream left-wing political ideology. For an example of how this could play out, if there is a big environmental scare around red meat, while they might not prevent you from buying what you want, it's not hard for them to set a soft tap on beef. If the government decided that your consumption of red meat should be 2 pounds a week, maybe you could buy more, but each additional pound would be additionally taxed at a certain rate to make meat harder to afford for the average person. Of course, the upper middle class liberals will be able to afford to eat whatever they want, but will get to feel a sense of moral accomplishment for supporting a system that pressures others into making better choices. Bitcoin as a currency functions as an anti-CBDC in a lot of ways. Where CBDCs are completely controlled by central authority, Bitcoin is 100% decentralized. No one can mess with the system. CBDCs can have built-in control so they can discriminate based on age, sex, wealth, race, or whatever other categories the government wanted. Bitcoin, on the other hand, has no control built in, so discrimination is impossible. Och vad händer om man söker ESG i Sverige? ESG-rapport. Det här är alltså på UC. En ESG-rapport får en bild av ett företags hållbarhet. Hållbarhet är det som man styr allting med nu för tiden. ESG-rapporten hjälper er att få en bild över hur hållbart ett företag är. På ett snabbt och smidigt sätt förser vi er med hållbarhetsdata inom olika affärsområden. Så här börjar vi på ett mycket smidigare, smartare, tystare sätt in i företag i Sverige. Så att alla ska tvingas in i en hållbarhetsprofil som sen ska styra ifall man får upphandlingar, samarbeten, vad man får göra som företag och så vidare. Tills det till slut läggs på ditt digitala ID. Är inte det här skrämmande, så säg. Och du ser hur långt de har kommit med de här sakerna fram tills nu. Och vi är redan i slutet på fas 2 och ska in i fas 3 av 5. Jag har för mig att det var 5 faser som man skulle införa den här Cbdc-grejen. Eller i alla fall digitalt ID, men alla de här sakerna hänger ihop som du märker. Nu har vi gått hela vägen från Cbdc till ESG till digitalt ID, alla de här sakerna. Och som du märker, det absolut viktigaste vi kan göra är att inte lyda, inte skaffa de här sakerna, säga upp Kivra och alla de här digitala ID-grejerna som vi använder just nu. Jag tror vi alla använder mobil bank-ID, men med det kan de inte styra någonting just nu. Och det är därför som de jobbar på dessa mycket större system som hänger ihop sen. Och av den anledningen är det också väldigt viktigt att hålla fast vid våra kontanter. Att fortsätta betala kontanter och ifrågasätta, ringa, ställa frågor när vi märker att de går över till alla de här systemen och göra det så svårt det bara är möjligt att genomföra de här sakerna. Och de har accelererat detta för att de märker att människor blir allt mer vakna. De märker att människor gör allt mer motstånd och inte lyder minsta lilla vink längre. Det är därför de har accelererat den här Agenda 2030-planen och de snabbar verkligen på utvecklingen av dessa system. Och de här digitala lösningarna hade inte varit något problem om det inte hade varit så att de centraliseras. Problemet är inte att de är digitala. Digitaliseringen i sig är inte ondskefull. Det faktum att de styrs av globalisterna som det blir farligt. Men just nu finns det inga andra sätt. Nu försöker de ju sänka bitcoin och andra kryptovalutor. Vi måste slåss mot det. Vi måste push back så mycket vi kan. Hålla fast vid våra kontanter och ifrågasätta all form av centralisering. Ifrågasätta all form av övervakning och all form av ihopkoppling med några sorters digitala ID som ska kopplas till vad vi gör, var vi ska och övervakning och allting. Så låt oss göra det riktigt extremt svårt. Om du inte prenumerera och hjälp mig sprida ordet och så ses vi nästa gång. Hej då!